Ardalan Shekarabi slår nog sosse-rekord i korkade debattartiklar. Och nu har han skrivit nog sitt mästerverk. Artikeln har rubriken "Fängelsen riskerar att radikalisera kriminella". Och hela artikeln går ut på att regeringen och SD gör fel för att de vill bygga ut kriminalvården och fler fängelseplatser. Ja, du hörde rätt. Vad vill han då istället? Inte en jäkla aning. För det presenteras inga som helst förslag i denna snurriga text. Det enda han lyckats landa i är att fängelser är problematiska och att hela samhället måste kraftsamla kring den grova brottslighet som splittrar Sverige. Detta som nog de flesta förstår betyder ju ingenting alls. Vad är hela samhället? Sveriges olika myndigheter? Det framkommer inte. Den enda rimliga tolkningen man kan dra av detta är att Ardalan Shekarabi och sossarna inte har en enda idé för att komma åt dessa problem och väljer istället att konstant kritisera regeringen och SD som faktiskt driver igenom förslag. Och hur kan det vara dåligt att bygga fler fängelseplatser när vi har kriminella gäng som patrullerar på våra gator? Vad ska vi annars göra med dem, Ardalan Shekarabi? Alternativ till fängelse är ju frihet. Om du inte vill tvångsplacera dem på någon fritidsgård och lära dem sticka offerkoftor. Men inte ens ett så sossigt och bortkommet förslag kan du komma med. Du skriver även att våldsvågen kräver ett helt nytt angreppssätt. Okej, men vänta nu. Du säger att våldsvågen kräver ett nya angreppssätt. Samtidigt som du kritiserar regeringens angreppssätt som är nya om man jämför med sossepolitik som ni har drivit. Samtidigt som du inte inkommer med egna förslag på angreppssätt alls. Du har ingenting förutom att hela samhället måste kraftsamla. Och med detta menar du då att jag och andra medborgare ska ta ett ansvar för din misslyckade politik. Att vi ska gå ut i förorten och säga till på skarpen när Ahmed och hans kompisar skjuter mot varandra. Ajabaja, så får du inte göra. Vi betalar en av världens högsta skatter i detta land och vi förväntar oss att ansvariga politiker faktiskt tar ansvar. Vi har en polismyndighet och en kriminalvård vars syfte är att säkerställa vår trygghet. Och din enda lösning på situationen med gängkriminella är att det är dumt att bygga fler fängelseplatser. Läste någon din debattartikel innan du skickade in den? Var det någon vuxen i rummet som kunde ifrågasätta detta? Eller var det endast Annika Strandhäll som korrekturläste den? Till och med om ni kritiserade dig som däremot inte presenterar några konkreta åtgärder. Du och Socialdemokraterna påstår er vilja leda landet igen trots kaoset ni ställt till med. Och på en av de viktigaste frågorna i vårt land, kriminaliteten, är din enda tanke att fängelser är problematiskt. Det kan vara det dummaste jag hört i år, men året är inte slut och gissningsvis har du mer geniala lösningar på lagret.